Nej. Vet inte. Mulle heter det ju. Tja. Tja. Kolla vad han försökte med. Han vill ju följa med. Du ska inte med, Peppe. Nej, du ska inte med idag. Du ska vara hemma hela dagen själv. Tyckte du var kul? Va? Nu ska ha julapapper. Vet du var vi ska? Nej. Mulle. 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 Vet du vad Mulle är för något? Nej. Hej då, Beppe. Hej då. Oj, mina ses imorgon. Nej, gå in. Hej då. Vi snackar lite om vad vi ska göra. Vi ska åka till Mölle. Mölle är ett ställe i Skåne, uppe i Helsingborg. Ligger vid havet, lite klippor och sånt. Litet äventyr för familjen här. Ja. Och för att vi ska kunna göra detta först så måste vi in på XXL. Lås. Vilka lås också. Någon sån krav. Då måste vi in här så ska vi köpa kläder, byxor. För de här två här har inga såna äventyrsbrallor. Skor. Är det bra? Ja. Titta, hunden är helt nervös. Vad har du då? Skor. Skor. Typ av kläder. Vandringskläder. Jajamän. Tror du de blir bra? Ska ni byta dig i bilen? Ja. Gött. Ja, då drar vi till. Vad heter det nu? Mulle, va? Mulle. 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 Går det bra? Ja. Har ni fått på byxorna? Jag har en på mig mina byxor. Nu har ni fått på dem, ja. Och strumpor. Fett, nej, nice. Jag har en strumpa kvar. Bara har en strumpa. Jag sa ju hitåt, så vi får nog köra hitåt. Ser fina byxor nu då. Titta, där och där. Titta, fint det blev. Nu är vi framme. Skorna då? De är också fina. Det ligger vid Mölle, men det heter faktiskt Kullaberg. Det är långt ut på Nudde. Det ska vara högt och fint. Vi har varit här en gång. Jag och hon, den här lilla tanten här. Vi har varit här en gång för länge sedan. De här två små söta barnen inte fanns. När vi var barn, ja, precis. Med min mamma var vi här, som käkade vid kebabtallrik när vi åkte hem. Det vill jag också göra. Klart du vill. Men ja, så är det. Vi får se hur det ser ut. Vi är här nu. Och de här är ju de vi olika. Dit, och där var ju byn där vi körde in. Där. Du ser, det är ganska, det var ju den långa vägen vi körde. Vi kan inte gå hela. Eller klart vi kan, men det är nog för kallt. Jag tänkte att vi går här så. Så kan vi över på rött. Så kan vi gå här så kan vi se om vi kan ta oss ut till den. Dösse. Ja. Och sen så kan vi gå över här så går vi tillbaka det hållet. Mm. Någonting. Och vill vi gå längre så kan vi gå så. Ja. Och över där, men jag tror det blir rätt så långt.
Så jag tror att det kan bli rätt lagom om vi gör så och sen tar oss ut där. Det är en bra plan. Ja. Ingen av oss behöver gå på toa. Och det ska jag. Det är inte den fräschaste toaletten i hela världen. Nej. Man kan gå där annars, Camilla. Nej. Kämpa. Tror ni har sådana riktiga skor? Den första var lite jobbig. Ja, den var hög. Vi ska se om vi tar oss dit. Det står även varningsskyltar. Det är typ livsfarligt. Så då är det ju faktiskt ett äventyr. Om det står att det är livsfarligt. Då är det ju ännu farligare. Nej. Renovera fyren där uppe. Vi får se. Det går i alla fall ut för. Det ser enkelt ut just nu. Va? Ja. Det är det nog. Alltså, silvergrottan, den är nog där. Det står någonting om pil där i alla fall. Ser ni det? Där är en pil där också, så det är där. Där han går. Och så runt så in. Det går en kille där nere. Nej. Detta, filmar du nu? Ja, detta är nog det roligaste i hela filmen tror jag. Kasar inte du byxorna bara? Nej. För du är typ den dyraste i hela världen. Du kan verkligen inte gå baklänges alltså. Nej. Jag kan säga att nästan hela Kebnekaise ser ut så här. Ska jag gå ner där nere så kan jag ställa mig så ser jag känner sig lite tryggare när jag är här bakom. Så, jag står här bakom nu. Och så vågar jag använda händerna. Var inte rädd för att bli smutsig om dem. Brukar du ta i hästbajs? Du väntar Nicole. Skitbra. Där sitter hon. Nicole. Så, då är du snart nere. Du går också baklänges, tycker jag. Hjälper mig alldeles strax. Vilket äventyr detta blev. Fan vad ball. För er i alla fall. Ja, det är ett äventyr för mig. Jag ser när ni försöker. Hej mamma, hej mamma. Nej, jag är det också snart nere. Ja. Jag var bara på att gå baklänges. Mm. Ett effektivt sätt att röra sig när det är för brant och klödet. Jag tror jag skojade när jag sa att det var det svåraste. Det ser ut det är svårare än det själv. Vi ska hela vägen bort här borta. Du ser det står någonting på vägen där. Jättebrotta. Ja.
tror vi ligger där. Där står S-grötan. Men här är liksom ett stup nu här, så vi kommer inte riktigt förbi det här. Vi vill kunna ta oss upp också när det är så jävla blött. Men det var ett jävligt fräckt äventyr. Så att, nu får vi försöka ta oss tillbaka. Se om vi kan gå den rundan vi tänkte gå från början. Mhm. Nej, vi ska gå runt. Nu när vi ändå, blivit blöta. Var det fräckt? Ja. Vad såg ni? Uppför. Kämpa oss uppför. Jordkällare här, va? Nu ska vi gå in i den och bygga bo. Ska vi... flytta in här i vår jordkällare. Det kommer jag göra tillfället. Inte gå så bra för vi behöver stenar. Ja. Vi behöver nu hämta någon form av spade. Så att vi kan komma in. Nej, inte. Varför inte? Jag tror allting rasar ut då. Där är någonting där. Kolla, det har rasat. Vi kommer nog inte in här. Nej, de har nog fyllt ut den. Det är någon som har eldat där, kan man säga. Nej, det var inte häftigt än så. Vad ska man ha haft en fin sten då? Ja, men det var en jävla. Jag har en liten majbrasa där. Ja, då går vi till bilen och sen så kör vi iväg och äter någonting någonstans. För nu blir vi fan när man blir hungrig. Kebab, säger vi. Kebab. Så, då har vi gått hela rundan som vi gick. Svart, va? Tillbaka. Och så äta lite. Kebab. Var ska vi äta då? Kebab. Vet jag inte. Hej, hej. Ska ni äta här? Ja. Kan du sätta över knivet? Ja, okej. Okay. Vad ska du äta? Jo. Kyckling. Vad är det du då? Mat. Kebab. Nej. Nej. Pizza. Jag kommer inte ihåg vad det var för en pizza länge. Det var nog en god pizza tror jag. Ja. Pizza. Jag ska äta kebabtall. Mm. Kebab. Med vitlökssås. Och jag dricker Coca-Cola Zero. Hon är en öl. Hon är dricker fan. Jag tänker inte göra det. Ja. Kommer maten snart? Ja. Jag har mat. Mamma har mat. Och så får jag ingen pasta. Tackar fan. God mat var det. Trevligt ställe att sitta på. Har ni vägarna förbi Höganäs, kör in här och käka. Det är nice. Väldigt gott. Mm-hmm. Och det tog inte lång tid. Nej, faktiskt inte. Vi fick nästan in all mat samtidigt, nästan. Ja. Men den var tillräckligt nära för att vara okej. Okay. Jupp, jupp. Så är det. Kör vi hem.
Pippi! Hemma efter en fantastisk äventyr. Hela familjen. Gött. Så nu ska vi ha lite kaffe och sen så blir det nog hålla kväll en kväll. Tyckte du det var kul idag? Ja. Trött efter pizzan och ölen? Nej. Nej. Tyckte du det var kul idag? Mm. Gött. Jaha. Vad har vi lärt oss av dagen då? Vi har lärt oss att äventyr inte behöver vara superäventyr. Det var dyrt. Och nu för att vi köpte en massa fina kläder. Mest i kors. Ja, faktiskt. Hennes dyra byxor. Vi blev lurade på XXL. Det står att de kostar 499 men de kostade 1200 kronor. Byxorna. Så, och vi kom på den när vi kört ifrån och vi pallade inte kört tillbaka. Så vi får helt enkelt leva med att Nicole har de finaste byxorna. Eller de finaste. De dyraste byxorna. För de andra är också dyra egentligen. Mina är finast. Jag tycker mina är finast. Mina är finast. Mina är finast. I alla fall så kan vi avsluta hela den här videon nu för att ni har fått hänga med. Och vi har haft sjukt kul. Och tyckte ni det här var trevligt så gå gärna in och prenumerera på det hela. Och fortsätt för det kommer komma upp mer videos lik den här tror jag. Och ligger hon här och tycker det är lite cringe shit. Och så ligger hon så. Ja, det. Men vi ses när vi ses så ha det bäst. Precis som vi brukar säga. Och glöm inte göra det som gör dig glad. Ha det. Hej! Hello. Ha ha ha.